Hej igen. Så kom då äntligen nyheten från Spekta. Idag lanserar de Bidbrain. Det är en nyhet som många Spekta-anhängare har väntat på. Det är ingen nyhet i sig att den skulle lanseras just nu. Det var ju uttalat sedan tidigare att den skulle komma under andra kvartalet i år. Men nyheten var ju som sagt att den kom då just idag. Bidbrain är som jag har nämnt tidigare en hjälp för e-handlare att på ett mer kostnadseffektivt sätt nå ut till rätt kunder. Det vill säga få ökad försäljning på sina varor och tjänster till en så låg kostnad som möjligt. Detta då genom Google-annonser. Så Bidbrain är alltså ett redskap att använda för att effektivisera de Google-annonserna som e-handlare använder sig utav. Nu lanseras detta alltså. Dock har vdn i Spekta hela tiden och så även idag varit noga med att poängtera att det kommer ta tid innan Spekta når upp till några större volymer och därmed också större intäkter. Genom Bidbrain. Exakt vad han menar med att det kommer att ta tid är det dock ingen som riktigt vet, inte jag i alla fall, om det handlar om månader eller år. Det kan man väl egentligen bara spekulera om. Och egentligen så är det väl ingen som vet, inte vdn själv heller. Mer än att det kommer att ta lite tid att implementera detta på marknaden. Och det är väl inte så konstigt, så är det ju med nya produkter och tjänster. Det kan ta lite tid innan man når framgång. Sen är det ju inte givet såklart att Spekta kommer nå framgång med Bidbrain heller för den delen. Det kan man ju inte ta för givet på något sätt. De tror ju själva, Spekta alltså, mycket på den här tjänsten. Och det är det många som gör, men jag för min del tänker inte ta ut någonting i förskott, utan vi får helt enkelt följa utvecklingen och det ska bli väldigt spännande att se när nu tjänsten äntligen är lanserad, vad den kommer att bidra med. Det är inte bara faktiska intäkter, utan det är ju även hur fort det går framåt, så att säga, vilken trend som skapas kring hur många nya kunder Spekta får som då använder sig av Bidbrain-tjänsten. Det ska bli som sagt väldigt spännande att se. Detta gör ju såklart att det blir väldigt mycket svårare att göra en prognos kring Spekta. Kring Spektas aktiekurs ska jag säga. Jag tänker mig två scenarion. Det ena är Spekta exklusive Bidbrain, alltså vad kommer Spekta att kunna prestera utom att räkna in Bidbrain i det hela. Och när jag tittar på Spekta och samtidigt tänker på att pandemin håller på att klinga av, den har ju som bekant påverkat Spekta negativt, så ser jag framför mig att Spekta kommer ha goda chanser att öka sin vinst i år. Vilket jag har varit inne på tidigare. De gjorde en vinst per aktie på 41 öre förra året, 2020. Jag har ju tidigare sagt att jag tror att Spekta kommer göra en vinst på mellan 60 och 80 öre per aktie 2021 i år alltså. Nu är det ju baserat på det antal aktier som finns i Spekta just nu då. Jag ska för säkerhets skull kolla här så att jag inte säger fel. Men det är cirka 65 miljoner aktier i bolaget. Detta kan ju ändras. Alltså anledningen till att jag nämner det är ju för att om Spekta gör ett uppköp och betalar helt eller delvis med aktier, alltså nya aktier, så förändras ju såklart antalet aktier och då kommer ju också vinsten per aktie att påverkas av det. Men det som jag baserar prognosen på, det är alltså nuvarande antal aktier och nuvarande verksamhet i Spekta.
gör Spektras förvärv så, och betalar delvis eller helt med aktier, så blir det fler aktier i bolaget. Då kommer vinsten att fördelas på fler aktier och då blir vinsten per aktie lägre. Å andra sidan så kommer ju det förvärvade bolaget förhoppningsvis att bidra med vinst som i slutändan förhoppningsvis gör att vinsten per aktie blir ännu högre. Det är ju dock bara spekulationer. Vi vet ingenting om det är något uppköp på väg eller inte. Eller förvärv på väg ska jag säga. Men det är en sak som också kommer mycket väl kan hända. Framförallt om Spektra ska nå sina mål för 2022 med en omsättning på 600 miljoner så tror jag att det kommer krävas förvärv för att nå dit. Jag tror inte att Bidbrain kommer att kunna bidra så mycket så fort. Men det är bara min egen lilla tro. Det får Bidbrain gärna göra. Men ja, vi får se. Det är många frågetecken egentligen. Men om man tänker sig då, återgå till den här prognosen jag snackade om. Så tror jag alltså att Spektra kommer göra en vinst per aktie om vi inte räknar in Bidbrain på cirka 60-80 öre per aktie i år. Baserat då på nuvarande verksamhet så som det ser ut idag. Det tycker jag motiverar en aktiekurs som är betydligt högre än nu. Om vi ska vara väldigt grov så kan jag väl, alltså väldigt ungefärlig, så skulle jag kunna säga att aktiekursen någon gång senast under 2022, det vill säga nästa år, når upp till någonstans mellan 10 och 20 kronor. Det tycker jag är helt realistiskt och då baserar jag det alltså endast på nuvarande verksamhet som då förhoppningsvis kommer att utvecklas bättre nu när pandemin klingar av, allting talar för det, och utan att räkna in effekter av Bidbrain. Skulle Bidbrain bli en succé eller bara en halv succé kommer också att räcka långt, så kommer självklart min prognos här är att behöva justeras upp. Skulle Bidbrain bli en riktigt stor succé så kan ju Spektras aktiekurs lyfta till helt andra nivåer än mellan 10 och 20 som jag snackade om nyss. 10 till 20 är alltså baserat på nuvarande verksamhet, att den återhämtar sig efter pandemin successivt och växer sig allt starkare, och då är utan att räkna in några effekter av Bidbrain. Hoppas jag varit tydlig nu kring det. Och Spektras aktiekurs idag står i vid stängning 5,45. Den gick upp med 5% idag. Det är ju positivt, även om nyheten egentligen inte var någon nyhet, för det var ju känt sedan tidigare att Bidbrain skulle lanseras, men likväl. Aktiekursen gick upp med 5%. Och det signalerar väl, kan man säga, att det finns aktieköpare där ute som tror att Bidbrain kan bli någonting. Ja, vi får följa utvecklingen med det så får vi se vad som händer. Men alltså som sagt, om vi återigen då backar till den här prognosen, så att Spektra då utan att räkna in effekter av Bidbrain och utan att räkna in några effekter av eventuella förvärv skulle kunna nå en aktiekurs på någonstans mellan 10 och 20 kronor senast under 2022 är ändå väldigt, väldigt bra tycker jag. Med tanke på att aktiekursen nu står alltså i 5,45. Det är ju en uppgångspotential där på nästan, ja, någonstans mellan 100% och 300%. Bara baserat på nuvarande verksamhet i Spektra. Så som jag ser det. Därtill kan man då alltså lägga Bidbrain, och då kan man komma upp på helt andra nivåer om Bidbrain visar sig bli framgångsrikt. Mycket spännande blir det i vilket fall som helst att följa Spektra framöver. Vi har alltså både Bidbrain på gång här och vi har en pandemi som snabbt klingar av just nu. Och det är ju spännande inte bara i Spektras fall såklart, utan det är många andra bolag som också kommer att påverkas positivt av att pandemin klingar av. Jag har ju tidigare nämnt till exempel Scandic, och nu har de ju i nästa vecka på tisdag den 15
november, juni. En liten extra redogörelse för hur beläggningen ser ut på deras hotell. Scandic är ju ett företag som väldigt kraftigt har påverkats negativt av pandemin såklart. Och det ska också bli väldigt spännande att se vad de har att säga den 15 juni om hur beläggningen har utvecklats fram till dess. Det är en webbsändning som de kommer hålla, så att den kommer jag definitivt att följa. Vad har vi mer att säga? Jag har väl inte så mycket mer att säga just nu. Men som sagt, Spekta, väldigt spännande framöver. Mycket kan hända i det bolaget, mycket kan hända med aktiekursen, definitivt. Det ska bli oerhört spännande att följa och se vad som händer med Buildbrain och vad som händer med övrig verksamhet i bolaget. Och det ska också bli väldigt spännande att följa Scandic närmsta tiden. Det ska bli, kommer bli en väldigt viktig dag den 15 juni när de presenterar sin syn på hur marknaden har utvecklats för dem fram tills då. Sen har de dessutom sin delårsrapport faktiskt bara en månad senare, 16 juli. Där vi då får såklart ytterligare en uppdatering på beläggningen. Och det kommer antagligen hända väldigt mycket med beläggningen nu framöver. För varje månad som går, för varje vecka som går, så kommer beläggningen troligtvis att öka. Frågan är bara vilka nivåer pratar vi om. Det är det som är det viktiga här. Och i delårsrapporten får vi klart en uppdatering om det, samtidigt som vi också får såklart svart på vitt vad intäkter och kostnader, det vill säga resultatet, blir för andra kvartalet. Även om inte det är så väldigt viktigt egentligen, eftersom det är mer framöver som är det viktiga i Scandics fall. Det vill säga, vart är beläggningen på väg? Vad kan vi vänta oss av sommaren? Vad kan vi vänta oss efter sommaren när semestersäsongen är över? Och så vidare. Scandic kommer bli oerhört spännande att följa också. Jag är positivt inställd till Scandic. Jag tycker aktiekursen står alldeles för lågt. Den har knappt rört på sig någonting här under de senaste månaderna. Jag tror att det kommer bli ändring på det. Men samtidigt så verkar det som att det behövs konkreta bevis på att Scandic är på väg på rätt, till rätt köl igen. Och att de verkligen rent konkret kan bevisa det innan förtroendet för bolaget återkommer. Det verkar så i alla fall på aktiekursen. Men det kan å andra sidan då bli en desto häftigare uppgång om mina tankar stämmer. Det vill säga att beläggningen återkommer och lägger sig på en betydligt högre nivå nu när pandemin klingar av. Och att affärsresandet inte kommer att innebära så stora negativa konsekvenser för bolaget som kanske många befarar. Jag tror nämligen inte att det kommer göra det. Jag tror att det kommer vara många företag som sagt, som jag har varit inne på tidigare, minskar sitt affärsresande men istället utökar sina gruppaktiviteter. När folk jobbar hemifrån så blir det ännu större anledning att samlas i grupp för att bättre kunna åstadkomma bra samarbete och gemensamt arbete. Och det kommer det snarare kunna bli ännu mer av jämfört med tidigare. Jag tror dessutom att privatresandet kommer att öka inom Sverige, och då ligger Scandic också bra till. Ja, det är mina tankar kring Scandic och kring Spekta. Nu så känner jag att nu har jag pratat tillräckligt och tackar för mig denna afton, eller rättare sagt, det är snarare mitt i natten just nu. Men som sagt, mycket spännande framöver vad gäller både Scandic och Spekta. Tack för nu. Jag vill förstås också, som jag alltid gör, uppmuntra er till att prenumerera på kanalen.
Så att ni får notiser nästa gång jag levererar en video. Det kan ju bli precis när som helst. Dessutom får ni gärna gilla videon också. Alltid trevligt med lite respons. Och ställ någon fråga om ni känner för det. Eller lämna någon annan kommentar. Tack för nu. God natt. Hej.